Hej, jag heter Erik Kjellman och jag är 18 år och jag kommer från Färglanda. Och jag går på Östrabo Yrkes i Uddevalla. Jag sökte transportprogrammet för att jag alltid haft ett intresse för fordon och så kände jag att jag vill jobba med någonting som jag verkligen tycker är kul. Och det jag ser fram emot mest i år, det är all praktiktid och allt nytt jag kommer få lära mig. Största utmaningen i år för mig tror jag kommer vara att verkligen hinna med allting ordentligt och göra allt noggrant. Och sen på fritiden så tycker jag om att träna och umgås med familj och vänner och såklart greja med fordon.